Så det här är lite om nästan idealgas, van der Waals gaslag. Sen första lite polemisk fråga är, kan en idealgas kondensera? Svar nej. Vad betyder det? Är inte vattenånga approximativt idealgas? Det kan ju kondensera till vatten. Ja visst, men nära kondensationspunkten som är en fasövergång så är gasen inte approximativt ideal. Det vill säga att idealgasapproximationen som bryter ihop. Så en idealgas kan bokstavligt talat inte kondensera. Vad är idealgas på partikelnivå? Det handlar om att försumma växelverkan mellan molekylerna, alltså krafterna som ofta är attraktiva, att de drar i varandra. Vi försummar det, vi struntar att de gör det, utan vi låter dem bara inte känna av varandra. Vi försummar att de har en utsträckning, att de har en radie. Vi låter dem bara fara hur nära varandra de vill. Det är en matematisk modell för idealgas som alltså då inte kan till exempel kondensera, för att de, om inte partiklarna känner av varandra när man sänker temperaturen, så kan de inte bilda en struktur. Så vad händer om vi slutar försumma? Jo, du får mikroskopiska parametrar R0 och U0 som jag ska prata lite om här. R0 är helt enkelt radien hos molekylen. Och molekylen, om vi har visst många molekyler så tar de upp visst mycket plats. Om den platsen de tar upp är tillräckligt liten jämfört med behållarens storlek, så är den här parametern försumbar. Växelverkansenergi, det är hur mycket arbete som krävs för att dra bort två molekyler från varandra. Så om vi har en molekyl som sitter fast här, så flyttar vi den här. Då måste vi jobba mot den här attraktiva kraften när vi drar bort den. Och att dra bort den till oändligheten kostar visst mycket arbete. Vi pratar hellre om energin om kraft i det här sammanhanget. Och det arbetet kan vara någon millielektronvolt per partikel. Så vi kan rita en potentiell energi. Så om vi approximerar partiklarna som hårda sfärer, så betyder att den här kan inte komma närmare den här. Jag skulle egentligen rita den här lite större, så att den kan inte komma in i den här partikeln så att säga. Och höjden, djupet kan man säga, på den här potentialen, den här potentiella energin, är hur mycket arbete som krävs för att dra dem från varandra. Och det här ska vi återkomma till. Men nu ska vi titta på vad det egentligen som inte funkar i en idealgas. Om vi ritar isotermerna, så ser vi att i ett PV-diagram så ser de ut som P är R som är konstant gånger T som är konstant för en isoterm genom V. Så vi får en graf som ser ut ungefär som P är konstant genom V. Det vill säga Y är konstant genom X och Y lika med 1 genom X-grafen så att säga. Den ser ut så här. Men den ser ut så för alla värden på temperaturen och volymen, så man får ingen sån här mättnadskurva alls. Den här kupolen som vi brukar ha, den syns inte alls här. Medan tar vi den här van der Waals gaslag som vi pratade om lite grann, som är en slags förbättring av idealgas. Den har två nya konstanter A och B som beror på ämnet. Kom ihåg att den här är universell i bemärkelsen att R är ämnesberoende bara man mäter i per kilo, som kan vara praktiskt ibland, men mäter vi den per mol så är det samma gaskonstant för alla gaser. Det är det som är allmänt med den. Medan de här A och B beror på ämnet, så vissa gaser har mer interaktionsenergi, vissa gaser har mer volym, så A och B är olika. Och den här, det är alltså en ekvation som bestämmer tempeltryck och volym. Och då ser vi att det händer något intressant här. De börjar böja av sig på det här sättet, inte bara den här tråkiga 1 genom x-beroendet. Så vi kan skissa här, när de här börjar svänga, då gör vi lite streck här. Och när de här börjar svänga ner så gör vi ett streck här. Då får vi den här fina mättnadskurvan här. Och en kritisk punkt som handlar, som är precis när det är en terrasspunkt. Så i van der Waals gaslag bestämmer man AB så att isotermen precis träffar kritiskt tryck och temperatur när den här kurvan har en terrasspunkt, en inflektionspunkt. Det vill säga, när vi kommer ner hit och så börjar precis när det blir den här, här kurvan är först monotont avtagande och sen blir den platt här nere. Då har vi en kritisk punkt. Då kan vi från den här ekvationen räkna ut ett förhållande mellan kritiskt tryck och temperatur och konstanterna A och B. Enligt boken får man det här. Det är en bra övning. Ta den här ekvationen och försök räkna ut hur ska vi justera A och B så att precis punkten för kritiskt tryck och temperatur är terrasspunkten hos funktionen P av V. Skriver man om det med reducerat tryck och temperatur, som är trycket förhållande till kritiska trycket, temperaturen förhållande till kritiska temperaturen, så får man en universell form av van der Waals gaslag som inte beror på ämnet.
Och det är bra att jämföra det med något som kallas för kompressibilitetsfaktorn som det står med i boken. Så tänk dig att du har PV lika med RT, men i verkligheten så gäller inte den gaslagen jämnt. Så sätt någon faktor här, Z. Det här är inte en tillståndsekvation i bemärkelsen att den beskriver kända förhållanden mellan P och V till exempel, givet T. Utan det här är en empirisk lag som parametriserar hur mycket någonting avviker från idealgas. Där Z lika med ett motsvarar verkligen vanliga allmänna gaslagen. Och det är den här kurvan här. Så ritar vi Z som en funktion av reducerat tryck. Ursäkta. Det här P genom PCR. Så får vi, för en idealgas skulle vara verkligen bara 1. Den här konstanta kurvan 1. Men avviker vi från hög temperatur och lågt tryck så får vi för den reducerade temperaturen 2, det vill säga vi är 2 gånger ovanför det kritiska trycket, så börjar avvika. Och går vi till lägre temperaturer, vi närmar oss den kritiska temperaturen, så avviker det ännu mer. Och här har vi riktigt stor avvikelse, så vi har här vid den här värdet på trycket så får vi ett värde som skiljer sig med 50% från det korrekta värdet, så att säga. Idag gas ger ett värde som är 50% fel jämfört med det korrekta värdet. Fannivalls gaslag kan man betrakta som en så kallad virial expansion, vilket betyder att man gör en teleexpansion i partikeldensiteten. Det vill säga, har man mycket densitet så funkar det här ingen bra. Har vi hyfsat låg densitet så kan vi göra en teleexpansion där vi tar allmänna gaslagen, PV lika med NKT med K-Boltzmanns konstant, plus små korrektioner. Och som vi har led i kompendien så är det här är första korrektionen. Vi försummar det som står sen. Då kan vi räkna ut den här korrektionstermen. Det här ger oss en procentuell korrektion jämfört med idealgas. Så vet vi bara A och B per mol i det systemet. Vi vet den specifika volymen per mol. Så kan vi stoppa in det här uttrycket och få hur många procent kommer idealgas att vara fel. Den här korrektionen är stor om vi har hög densitet. För då blir den här... Ursäkta, det ska vara 1 genom V här. Om 1 genom V är stort så blir det stor korrektion. Har vi låg temperatur så blir det här stort. Får vi en stor korrektion. Och det stämmer bra med det här gröna området som vi såg tidigare. När det, i det gröna området så stämmer idealgas. Det blir låg densitet och hög temperatur. Det är den här grafen som vi såg tidigare. Så vi ser att Fannivalls gaslag förutsäger korrekt att den här området så ska idealgas funka ganska bra. Och det här området ska det funka ganska dåligt. Fannivalls gaslag är själv inte så värst mycket bättre. Dess område där den funkar kan man säga att det utvidgas det här gröna området till ett litet extra område här. Då är den max 1% fel, men det är inte riktigt det som är poängen här, utan poängen är mer att vi börjar förstå varför idealgas funkar där det funkar, om vi förstår lite grann om Fannivalls. Vi kan till och med direkt koppla genom en uträkning i statistisk terminik. Vad är förhållandet mellan A och B, parametrarna i Fannivalls gaslag, men nu mätt per partikel och inte per mol eller per kilo. Så får vi direkt koppling mellan de här mikroskopiska parametrarna R0 och U0 som jag pratade om tidigare. Och de makroskopiska parametrarna A och B. Och där ska vi prata lite mer om sen då. Men alltså en direkt koppling mellan mikrovärden och makrovärden i Fannivalls gaslag. Så det här är en fråga. Så tänk igenom utifrån det jag sagt att du hänger med på de här två frågorna. Och här är svaret.